Det där är rasse. Spelar du in det? Självklart. Jag spelar in det. Oj! En liten vato sitter och spelar GTA, vet inte varför. Snorungar. De har en Xbox. Där inne har de en Xbox, men de är snorungar. Varför pratar du svenska? To all you people in America, they are playing. Nigga, shut the fuck up. Don't be a baby. Talk like a man. You har inga bollar. Hello. And that guy, he got no light. You wanna know why? He plays RuneScape and I play World of Warcraft. Well, what is the best game? I said, shut the fuck up. No. Baby. And this nigga, he thinks he's the best in the world, but he sucks. He doesn't play basketball, he plays the white sport. Driver du med mig? Jag spelar fotboll. The white people sport. Chips are awesome. Så jag menar Sydafrika, alltså fotboll det är bra. Internationella. Shut the fuck up.